Det finns 4 olika typer av människor. Guys, jag har en magisk tidsmaskin! Yeah right, och jag är en otecknad seriefigur. Hur har du fått tag på en magisk tidskristall från den amerikanska NASA:n? En Trump-supporter snodde den från kongressen och sålde på eBay. Tur att jag är så jävla rik. Men kan inte du dela med dig lite av YouTube-pengarna till oss? Man, why can't I be like shit? Jag hade tänkt det, men så tog sossarna 50% i skatt, Rebecca 25% i skor och resten gick till Enstén. 25% alltså? 100%. Viktor, imitera inte invandrare. Det kan kränka kvinnor som inte är invandrare. Alltså, Trump-supporters är de mest efterblivna personerna i hela världen och du blev precis blåst av en. Fattar du hur efterbliven du är? Jag vet, vi åker tillbaka till dinosaurietiden. Trias, Judas eller Krita? Tios, Judar eller Kreta? Vilken konstig fråga. Det är liksom ett folkslag, en artist och en ö. Men skojar ni två? Nej, det är 3 stycken epoker under Mesozoikum. Okej, men då gifter jag mig med Tios, ligger runt på Kreta och mördar judarna. Om det hade varit en riktig tidsmaskin, då hade vi åkt till Rom och kollat på gladiatorer. Nu vet jag! Vi åker till ett damomklädningsrum! En tidsmaskin gör dig inte osynlig, den gör att du åker tillbaks i tiden. Åh, oh, just det, de hade ju könsår för. Oh. Det vi borde göra... En till kösting! ...är att åka tillbaks i tiden och döda Hitler. Vi vet inte hur en förändring av historien skulle kunna påverka nutiden, Konstantin. Inte Konstantin, Rom! Vem är Hitler? Nazismens grundare som ville ta över hela världen och utrota alla raser förutom den ariska! Va? Det är ju den sämsta rasen! Gustavs! Du tillhör också den rasen. Jag är en babian och är en apa. Människan är också en apa. Det finns inga raser, Viktor! Det är farligt att dela in folk i olika grupper! Gustavs ser ut som en nazist och en jude i ett koncentrationsläger samtidigt. Men hur kan en förändring som räddar så många liv vara dålig? Det är det vi inte vet, Kostik. Varför agerar alla som att han stent skulle ta oss tillbaka i tiden? Mot Nazi-Tyskland! Nej! Den funkar ändå inte. Wow! Okej, vem är jag nu? Den funkar ändå inte. Dan Eliasson efter att han har förstört en fjärde statlig myndighet. Rätt! Vänta, fungerar det tidsmaskinen? Antingen det, eller så har SD valvaka här. Sigheil! Sigheil! Är så gjorde? Arab tror jag, men han är rätt snål i och för sig. Viktor! Vad skönt att vara någonstans, inte alla är så PK och kränkta. Inte PK. Testa att skämta om Hitler, du. Ja, oh, okej. Okay. Nej. Har ni tänkt på att Hitler vill bevara den långa ariska rasen men själv ser ut som en liten arg chilenare? Vad sa du? Har Studenführer världsfotet? Viktor, just nu är det inte politiskt korrekt att skämta om Hitler tyvärr. Varför kan man aldrig bara få skämta om allt? Ist er ein Jude? Ja. Nej. No! Nein, er ist kein Jude. In honung. Bin honung. Viktor, varför åkte du till Nazi-Tyskland när Hitler tagit makten och inte när han var ett barn? Men hur ska jag veta hur man styr en sån här? Jag har inte ens körkort för bil. Hitler föddes inte i Tyskland. Exakt, Filip. Han föddes i Österrike. Du vet inte vem Hitler är, men du vet om att han föddes i Österrike. Tror ni Hitler ställer upp på en selfie? Kan vi inte åka tillbaka till vår tid nu? Nej, det funkar ju! Motvind! Motvind? Det är inte ganska lätt pris. Adolf, du vill som gråder, mein Sein, ja? Ursäkta mig, skulle jag bara kunna få mörda ditt barn en liten stund? Unschuldigung? Drop the baby, baby! Hela kassreplik. Käften! Was ist das? Gustav, är Hitler gul? Ja, karismatisk konstnär, som jag sa i avsnitt 23. Med dålig grammatik och som slarvade bort kriget. Men det är svårt att se just när det är svartvitt. Wer bist du? Ha! Klart att hans mamma är grön. Och pappa röd. Den sämsta föräldrakombinationen. En överbeskyddande mor och en våldsam far. Dessutom var de kusiner. Va? Det är min också. Vem visst du?
Vi är från framtiden och är här för att mörda ert barn. Annars kommer han att bli en ökänd diktator som kommer att mörda 6 miljoner judar och starta ett nytt världskrig. Ull? Han kommer först att gå estet, försöka bli konstnär, sedan ta värvning. Estet! Här! Här! Jag är inte säker på att jag vågar förändra historiens vinstlag. Kostnick, gör det, då är det din idé. Nej. Är du nazist eller? Nej. Jag gör det. Nej. Jag kan inte vara den enda bebisen i världshistorien med mustasch. Allt måste man göra själv. Hasta la vista, baby. Vi gjorde det. Nej, Kostnick. Jag gjorde det. Ey! Martin Luther King! Nej, Victor. Det är Kanye West. Va? Jag är en helt vanlig afroamerikansk svensk sovjetisk soldat. Åh, nej. Vilken färg är du? Svart. Killar, utan Hitler så måste kommunismen ha tagit över. Inser ni vad det här betyder? Ingen konsumtionshets, inga orättvisor och världens bästa hockeylag. Nej! Det är olagligt att säga ordet konsumtion. Det är både kapitalistiskt och kränkande. Och just det, ingen demokrati, individualism eller frihet heller, nej. Viktor, du kan inte ha på dig en tröja som du står CP på. Vi kan kränka kvinnor som inte är CP. Men det är lugnt, Kostik, för det är ett CP själv som har skrivit det här på tröjan. Hur vet du det? Ja, men för kolla hur han har stavat. C. Nej, sluta skämta! Det är förbjudet! Fattar ni vad vi måste göra? Ja, vi måste åka tillbaka i tiden och mörda Filip. Nej! Ha det gött, Filip! Mörda Filip. Vem är jag nu? Hasta la vista, baby. Filip! Rätt! Voi. Det vi borde göra... Tänkte du på riktigt mörda mig? Nej, jag minns ju att jag miss... Kom inte ni ihåg det här? Det har redan hänt. En till, Kostig! Det här är som Harry Potter 3. Jag förstår ingenting. Inte jag heller, Kostig. Vi är inte så olika ändå, du och jag. Fast du är typ taliban eller afghan eller alban eller sånt gud. Ukrainsk jude. Mot nazityska! Nej, vi åker och mördar Stalin istället. Ja, vem är det? Sovjets ledare som mördade fler än Hitler. Varför fick vi inte lära oss om honom i skolan? Det fick vi, men du lyssnar inte. Just det. Däremot fick vi inte lära oss om Mao, som också var kommunist och som mördade fler än Hitler och Stalin tillsammans. Just det! Typiskt kineser. Mördar flest människor i hela världen. Äter hundar, skapar corona och värre än allt. TikTok. Mod Georgien. Skulle vi till Sovjet? Stalin föddes i Georgien. Jag trodde vi skulle till Kina, jag tog med mig färdkost. Привет, товарищи! Сталин! Да, это я. Var Stalin svart? Nej, han har ungefär samma hudfärg som dig. Ja, det var han. Han var en tvättäkta psykopat, helt empatilös och led av paranoia. Вы большевики? Да! Да. Да, det låter som ett bebisspråk, ryska. Шутник! Шутник! Nej, det är han som heter så. Han undrar om du är komiker. Ah, да! Nej! Gulag. Ja, jag är gul jag. Viktor, han dömde dig precis till slavläger för att humor är förbjudet i Sovjet. Ja, men det är det väl typ i Sverige också. Jag skämtar ju där ändå. Skillnaden är att i Sverige så blir du uthängd av en bloggerska som heter Malin. Här blir du hängd av en diktator som heter Stalin. До встречи, товарищ. Oh, blät! Han är jude. Hasta la vista, baby. Vänta, vad? Vad hände nu? Jag tror du mördade Daniel Norlin. Du mördade Stalin. Han var dock väldigt lik Daniel som ung. Men killar, var är vi någonstans? Vänta, är vi innan Big Bang när ingenting fanns? Ja, jag tror att när du mördade Stalin så tog Trotsky makten istället. Han var mer imperialistisk, så under kalla kriget måste han tillsammans med USA ha förgjort hela världen. Åh, bra jobbat Filip! Men va? Du förstörde hela världen. Jaha, och hur kan din röst existera då? Vänta, för jag kanske är Gud. Va? Kostig, tänd eld på min bråkskit med din tändare. Okej.
jävla gött då! Barn, kommentera nu! Hitler, Stalin eller Mao? Då har vi ett announcement att göra här. Vi ska ju bli med podd, nämligen. Kom vad gött. Han är gravid, Men vi behöver redan hjälp, så vi behöver veta vad podden ska heta. Så kommentera förslag här nedan. Snälla, vad ska våran podd heta? Vilken podd är du? Vilken färg är du? Kommentera era polisen bästa förslag. Polisen versus invandrarna och komikerna. Vad ska vi prata med podden? Ja. Och ha det så jävla gött. Ha det gött.